just arrived to this beautiful town, and I want to know more about it. Vad säger han? Det är så kaka. Det här fixar jag. Han vill veta lite mer om stan. Jag ska fråga honom. What do you want to see? Systembolaget, maybe? Sorry, I don't understand. Är det där förstår jag inte? Nej, det är din dialekt han inte hänger med på. Jag ska kolla. Jo, vill se, va? What's the name of the water under this bridge? Nu är det på gång, så det där förstod han. Han vill veta namnet på vattnet som din är om stan. Ja. Köpingsson. The name is River Bayi. River Bayi. I see. No. No sea. Is this a walking street? I can't drive on it. Jag tror inte att han kan köra bil. Du får väl visa vägen till någon körskola då. There is a good driving school. Axel from trafficking. Trafficking. Andersson, tala om att de har intensivkurser också. They have intercourse. Intercourse? There's a good one used to call Klingas, but now